Ja. God morgon. God morgon. Det har hänt lite grann nu sen vi gjorde det här sist. För 2 dagar sedan. Ja, lite grann. Lite grann. Faktiskt. Ja. Vi har haft föreläsning i år. Vi hade föreläsning i år, ja. Ett stort tack till Västerås. Västerås är en Dingtuna alldeles utanför. Ja. Det var makalöst. Det också. Stående ovationer innan vi har sagt det. Ja, det var lite väl mycket kanske. Sådär, fan. Ja, lite ovant sådär. Ja, det var lite ovant var det. Men, ja. Ja, ja. Tack så mycket. Ja, alltså, tack så mycket. Ja. Det var fantastiskt. Det är lättare när folk skäller på en. Ja, det är enklare. Ja, det är enklare. Det är lättare. Det vet man hur man ska hantera. Ja, liksom. Träna för lite på det andra. Mm, mm. Känns så. Ja, ja. Du, vi kan börja med datumet. Tycker du? Ja. Ja, det är väl lönefredag, 25 mars. Ja, fast jag vill nog fan ha onsdag idag, va? Eller så tar vi kör på fredag. Tacke Karlsson börjar också larva med det där. Börjar snacka om att han vill ha tider hit och dit. Och bestämma själv. Åh, fan. Jag vet inte var han fick det ifrån. Jo, alla, det var kanske vi har tagit upp honom på föreläsningar som har. Ja, kanske så. Han kanske eller tacker Karlsson 1 i alla fall då. Mm, mm, mm. Ah, ja, ja. Det ser man. Men i alla fall, då är det väl fredag då. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja, 2022-03-20. Vad är för datum idag? 25. Är det 25 idag? Lönefredag. Ja, och imorgon är föreläsning på Cirkus på Djurgården. Så och ni är hjärtligt välkomna. Mm-mm. Och jag tror det finns platser kvar. Vi har tagit till ordentligt nu, så ni. Aha. Ja, och ja, parkeringsplatser finns det väl där också, antar jag. Igår var det problem med parkeringsplatserna. Då fick de att hänga bilarna i träna. Ja, igår var det problem med allt. Vi kommer, jag kan säga att det har flutit hyfsat bra hela vägen. Så kommer man till Stockholm. Där. Där, ja, där var det avstängt också. Jävlar. Jag är så glad att du bor här. Ja, fantastiskt, ja. Fantastiskt. Ja, ja, vad börjar vi med då? Ann vi börjar blinde. Med Ann Blinde, ja. Vad ont kan kvinnan ha, eller det gjort? Jag vet inte, alltså, jag är inte ens säker på att vi vet det. Vad hon har gjort för att få stå och säga de här dumheterna nu liksom. Det känns lite tragiskt nästan, tragikomiskt. Ja, så är det. Men ja, vad ska man säga? Hon förbereder Sverige här nu på de värsta vapnen. Och det är ju kemvapen då. Kärnvapen. Mm, ja, det är det. Men Pentagon avviker i uppfattningen. Ja. Oh. Har uttryckt som att den här sånt där finns inte på kartan. Vad ska de säga nu? Ja, du. Blir det en schism däremellan då, tror du? Det är inte helt möjligt. I alla fall, de delar inte uppfattning. Nej, det verkligen. Risken är ju att folk ser det. Den risken är överhängande. Och då är det frågan om vilka som gör en bättre analys. Är det Ann Blinde eller är det Pentagon? Eller någon annan, ja, helt enkelt. Ja, visst, det är ju där du hamnar. Ja. Det är den frågan. Vem har det övergripande perspektivet, helt enkelt? Menar, det, ja, ja, det bättre informationsunderlaget att fatta beslut på. Någon har fågelperspektiv och andra har inte ett perspektiv. Är det Lillblindis som är... Hönan mäget. Ja, hon har ju inte så lång näsa som Silan, så långt då. Men hon pickar och ibland hittar hon ett korn. Hon pickar på. Ja, nej, jag vet fan. Alltså, det där är ju ja, nej, det är lite pinsamt. Ja, man kan säga att det verkar inte så kul att vara svensk politiker just nu. Men nej. Den här veckan, värdelös vecka. Ja. Kanske en av de sämsta veckorna. Det kan vara, och värre blir det. Ja, men så kan ja, det. Ja, och våra hjärtan känns... blöder naturligtvis för dem. Alltså. Ja. Det kan fan inte vara kul nu. Nej. Stackar. Oj, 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 oj. Mm, mm, mm. Det verkar, många kulisser som verkar hamna lite på skam. Rämnar i sömmarna, helt enkelt vad det verkar. Det är bara rich, rich, filibom, bom, bom. Boom. Ja, precis, rich, rich, filibom, bom, bom. Ja. Man sjunger bara lite. Och på tal om det då liksom, så kan vi ju prata om massobataljonen. För där har det tydligen varit lite rich, rich, filibom, bom, bom. Ja, där har det varit rich, rich, filibom, bom, bom. Kadyrov sa 6 timmar på er och annars är ni döda imorgon bitti. Och nu kommer uppgifter om att nu finns inte massobataljonen längre. Det är inte riktigt bekräftat ändå, det är ju ryska ljugkällor som... Ja. Ja. Men, jag vet inte, jag tror faktiskt helt hållet, det finns nog inte så jävla mycket Azov-bataljon kvar. Nej, det tror inte jag heller faktiskt, det verkar tjurigt. Ja. Och det är därför Expo äntligen tar klivet nu och börjar kräla över glasskärmen av sina egna lögner. Ja. Och faktiskt beskriver att de finns där, eller fanns då. Ja. Men det var ju inga problem med det, eller problem, det är det så, men... Det gjorde inte så mycket eftersom det fanns nazister i Ryssland också. Så. Ja, precis. Ja. Så det är så. Ja, Expo är en veritabel sanningssaga. Ja, ja, ja.
Oh ja. Ja. Det finns inte en bokstav som är lögnaktig. Nej. Det är den absoluta sanningen där liksom. Och något som var roligt, han som har skrivit den där, han var ju då han var utbildare också, stod det. Vilseledare kanske heter då. Så det är ett ord jag hellre har använt. Han känns inte som att han är så här jätteinsatt i den här frågan med kalla kriget som en kuliss, en grundkuliss för utvecklingen av de här religiösa. Ja, och även politiska då, men alltså de religiösa konstellationerna med den här muslimska extremistfalangerna då mot varandra och framgent där de här krigen som har skapats kring det där. Och, och sen när det växer över till terrorismen och vi får krig mot terrorismen här verkar på något vis. Det verkar inte de riktigt inne på. Nej, inte helt och hållet så. Vilket i och för sig då kan jag tänka mig, det kan nog härledas till att de kanske inte har full förståelse för monetärmekaniken. Och de kanske inte ens förstår att det är ekonomi som styr, ta med fan både religion och politik. De verkar inte Men det är svårt att säga. Men de får ju bidrag och såna här grejer. Alltså, ja, får de. Och den svenska staten är ju öppen och demokratisk. Oerhört. Faktiskt. Det måste vara något bra med den där expo. Ja, klart det. Exponeringen där. Ja, alltså. Det kommer nog bli väldigt bra exponerande där. Det. Jag personligen har ju en del faktiskt, en del biffar med dem. Och vi ska nog faktiskt inte glömma att jag har ganska gott minne i vissa frågor. Men det har där, du. När det gäller expo är ett särskilt gott minne. Det vill jag nog påstå. Ja. Alltså, det där var en jävla framgångssaga för dem alltså. Måste de vara glada för nu? Ja, alltså, man kan få, alltså de har en timmes intervju med det här, vad jag förstår. Ja. Den har de inte publicerat. En enda minut? Nej, de vet inte. Sämre än Aftonbladet till och med. Men de hade också en timmes lång intervju, men de publicerar i alla fall 3-4 sekunder av den. Ja, visst. Men Expo är fan sämre än det till och med, va? Ja, och när du är sämre än Aftonbladet, då är det som det. Ja. Det här är ju väldigt speciellt alltså. Turkiet erbjöd Ryssland tidigare i veckan att byta till nationella valutor i handeln. Sanningshalten i Ankaras position är fullständigt avslöjad, sa Erdogan. Ja, Ria Novosti, ekonomi och nyheter och sanktioner och sånt här, och liksom tyckte då att Erdogan sa att han planerar att förhandla med Putin i slutet av veckan efter NATO-toppmötet. Det är väl det där som han går väl runt där, va? Men det var lite konstigt det där, man gick runt. Det var lite larvigt tyckte vi i bilen igår, eller i natt när vi åkte från Västerås till Stockholm. Ja, det var någon artikel, men en halv minuts film liksom, så stod det då och Biden, han stapplade fram och här i hos och där liksom. Och så var det någon halv minuts film på Biden, han kom gående där med Stoltenberg på sidan och nej, det är klart, han är ju fan 80 år, man har stapplat fram mig och hade jag kunnat röra mig så när jag var 80 så hade jag varit nöjd. Så det, man får nog sila lite grann. Man får man fan, alltså många av de här entusiastiska dimensionsmänniskor, energimänniskor och allt vad fan det är, liksom, de skjuter liksom på lite allt möjligt för att få en träff helt enkelt. Ja, men ja, lite så. Det blir lite tokigt det där. Man sprider skurar åt alla håll och så chansar på att träffa någonting. Ja, sprider skurar över hela landet liksom. Men du, fan, det där med Turkiet och Erdogan som vi är inne på. Är inte han inte de fyra gubbarna med förstoringsglas på en bild? Jo, men jag tror det var. Det på den bilden. Det var jävligt konstigt det där alltså. Jag tänker att han var med och spräcka den här jävla petrodollargrejen och kanske spräcka NATO och kanske spräcka EU. Kan han vara minst med det? Eller han? Nej, det vet ju inte jag. Alltså, nej, det är alltså, honom nej, sådär, nej. Alltså. Det är ju, det jag han inte, ringer ju inte varje dag och talar om vad han tänker göra. Nej, det gör du ju alldeles rätt i. Det gör han inte. Får man tänka ut lite då. Jaha, en tråkig historia där. Det var lite hackningar i USA, liksom i Ryssland i alla fall. Och visade sig då att de hade inte bara hackat centralbanken då, utan de hade den här ondskefulla Anonymous var det, som hade hackat centralbanken. Och för de som inte har fattat det där, att det där med Anonymous, det var skapat av någon med ett syfte. Det var inte öppenhet och transparens som var frågan i alla fall, när man hette Anonymous. Då kan man nog nästan utgå ifrån. Men det här är en annan liten fråga. Så det här är den ryska hackergruppen Killnet som hackade SBU:s databas, alltså en spionbyrå där. Och det är tydligen så att man har kommit över kompletta
ja, arkiv då med 49 497 människor som har hemliga dokument alltså då, som det här handlar om, ja, vad ska man säga, Donetsk och Lugansk, ska man säga, men vi ska säga så här, det handlar om Azov. Inte minst, inte sådär, minst alltså. Och de har kartlagt de här, och jävla otur att de där blev hackade. Ja, en jävla tråkig historia. Kommer inte gå visa sig på gatorna för de här människorna helt enkelt. Kan nog bli lite tjurigt, ja. Inte utan rejäl ansikt. Men det kan ju faktiskt inte, de blev ju hackade, så det kan inte underrättelsetjänsten rå för på det sättet alltså. Klart de inte. Och det ligger ju som sagt i deras nationella säkerhetsintresse att faktiskt hålla sig med sån här informationsinhämtning angående den typen av element. Så det är inte mycket att säga helt enkelt. Det är bara trist. Ja. Otur, som man säger. Ja, fan. Mycket otur nu. Ja, det är en del otur. Ja, det går till sig, som man säger. Men det är ju också så, om några har otur, då måste ju några andra ha tur. Ja, men så, det måste gå jämt ut. Ja, balansen är liksom som... Ja, någon är ju förberedd och någon är oförberedd. Så kan man säga. Så kan man absolut säga. Du, det här med ICA, alltså. Det verkar gå åt det hållet. Jag vet inte, jag fick det en ingivelse natt. Jag låg och funderade på hur snarkar jag brukar hålla mig vaken, så då kunde jag inte sova. Okay. Ja, och så kom jag att tänka på ICA igen då, för många år sedan här nu. Jag sa att det här kommer ju gå åt helvete, inte nog med att den här ICA-handlaren skulle ha en jävla gangsterförening där alltså. Ljushuvudet bakom den kan vi tala tyst om, för mitt vidkommande, det kan jag säga. Ja. Inget du vill skylta offentligt med hela tiden. Nej. Han är en glaskung i Norrköping också, dessutom. För liksom toppar det hela. Ja, och GB-glass. Logga och GB Sandwich och allt vad fan det var liksom. Så det är också ja, det kan man ju säga. Mm. Det kan man fan, ja. Lite speciellt alltså. Men ja, nej, men ICA, det är... Nu verkar de hålla på med insideraffärer också. Ja, helt oväntat. Har du tänkt på en konstig grej? Erik Thedén alltså. Han har ju varit på jobbet mycket, säger han. Ja. Det finns amerikanska underrättelsetjänster som hävdar det motsatta i princip. Mm. Ja, han kan inte ha varit på jobbet. Ja, alltså, han kan ju ha varit. Ja, men där och ringde en gång till Swedbank när de vägrade öppna kassaskåpet. Ja, skällde ut dem. Nej, men han kan vara på jobbet, men liksom gjort vad han var satt för att göra det. Men nu växer den här, man konstigt. Det verkar konstigt vara som liksom någon slags sån här SAS-man-metodik här. Alltså. Mm. Mm. Exakt så. Det kan vara så. Ja, helt klart. Det är ju som de har liksom satt i system att slå in en kil, en spricka och sen byta ut den mot en grövre kil och sen piska på ordentligt. Hur ska man annars göra? Det verkar vara liksom modus operandi som är standardförfarande, som man lägger sig också. Ja, och så måste det väl bli också, om vi nu ska ha totalt kaos. Vi måste gå via det rättsväsendet vi har. Ja, precis. Liksom, de som men nu är de uppe i 17 hektar alltså. Ja, det blir väl så. Men alltså, inte det. Man, på något vis verkar det konstigt. Alltså, man tänker så här. De är ju frihetsberövade. Det här är ju liksom en temporär grej. Det går inte att röja bevisning så där. Mm. In i helvete lätt och så vidare och så vidare. Helvete, det måste ju finnas något mer bakom alltså. Kan man tycka. Mm. Visst. Bakom finikis så finns något. Bakom finika finns något fult. Var det inte det där fast... Ja, bättre när med Hasse Alfredsson och Tage Danielsson där. Blom i falukorv. De var någon ICA-butik där. Mm. Det vågar jag inte säga. Jag vill ha Blom i falukorv. Marco Boyser och indianer där. Till lunch. Mamma. Och Blom i falukorv. Ja. Precis. Ja, det vågar jag inte säga. Ja, han var ju förresten generaldirektör för Skansen, eller om man säger Skansen-chef. Alfredsson, ja. Ja, men det stämmer. Det är nu fan de säger. Det är alltså ingången till Skansen som vi är imorgon. Ja, just det. Ja, mm. Ja, var lite långsökt kanske. Men då. Ja, ändå. Ja. Du, arga araber snackar man om också i konsortium news. Liksom. Ja, de har svårt att förhålla sig till det här. Ja, det tror fan det. Det ändrar sig liksom på något vis. Mm. Det gör det. Det är inte samma postgång på värdeladdningarna. Nej, helt enkelt. Inte. Men något som verkar vara samma, det är just det här att det är bara några få som äger även arabisk media. Ja, det är där det är konstigt. Det verkar vara genomgående runt hela spänningen. Ja, de verkar ha liksom sådana här araber-luskåneser. Ja, men så. Ja, visst. Har man en hel skock med sådana där? Ja. Fan, vad konstigt. Har de pengarna på banken också, eller har de bara i lådor? De har de på flygande mattor och sånt, vet du.
Mm. Det är alltid, om jag är riktigt rik så har du alltid en kamelkaravan ute ja, jag vet som bär runt på guld och sånt. Och de syns ju dåligt på radar också. Det syns inte alls. Alltså. De är ju sandfärgade med sig. Ja, så det är lite fan också. Ja. Kamelerna, ja. Ja, ja, både kamelerna och guldet, vet du. Det är därför de går ut i öknen med det. Det syns inte. Jaha, någon ställer frågan, vad säger Expo om att Maggan skickar vapen till nazister? Ja, jag svarade faktiskt det, gjorde jag. Jaha. Ja. Nu du svarar med den där Asov Inga Hjältar-artikeln från Expo där med den här fiffiga liran som är utbildare, va? Men just på vad säger Expo om att Maggan skickar vapen till nazister? Ja, ingenting faktiskt. Nej. Nej, men du vet att Maggan kan inte ha det så där jävla roligt just nu. Jag hoppas jag att hon har naturligtvis. Ja, det verkar svårt tycker jag. Ja, jag skulle inte vilja byta skor med henne. Nej, fy fan alltså. Inte, det är inte en chans alltså. Mm. Jag har alltid varit nöjd med att vara med själv, men jag är extra nöjd faktiskt. Ja, de krälar runt där i glasskärvorna. Ja, ja. Nu skär de så här. Ja, så är det. Glasskärvor, ja, precis. Mm. Stod man upp i till kläna, som någon uttrycker saken i. Ja, vi hade ju en på föreläsning där, så han såg ju det. Det var en äldre man så, som han levt ett tag. Alltså. Han såg det, ja, här stod man. Till knäna upp i glassplitter. Ja, liksom hela spegelhallen hade gått sönder. Ja, men han var ju inte ledsen för det. Han var ju en av dem som liksom sa att ja, ni har förstört mitt liv, tack så mycket. Ja, han hade jobbat rätt mycket med Must faktiskt också. Han till och med varit chef på Orion. Han hade gjort varit också. För oss signalspaningsfartyg. Ja, sådär. Han har ju varit om sig och kring sig. Så det var en hel del glassplitter där. Ja. Men det är ju jävla cool då liksom att... Ja, men jag tycker det är för jävla cool när folk står och säger att det är som det är bara så bort. Ja, jag tycker det är bra. Det är riktigt bra. Och har varit med i matchen på det sättet. De brukar inte liksom... Nej, det är inte de som vänder de först. De har inte vänt först, men det finns folk som gör det nu. Det, alltså. Det är riktigt roligt att se, skulle jag säga. Min svärfar gjorde ju det då. Nu gick han ju dog för 2,5 år sedan. Så man var ju liksom 80 bastna. Så det tänkte jag att man skulle börja bli 80 år innan man förstår hur lurad man har varit. Det tyckte jag var riktigt. Ja, det är starkt. Det var bra jobbat. Det är jävligt starkt. Jaha, fria tider får man ju så att säga ha en viss sälta i läsningen då, om man uttrycker det som så. Lite salt får man ta med här. Ungefär som när man läser Expo faktiskt. Ja, det är ungefär. Eller, ska vi säga, ungefär som när man läser svensk media då. Men vissa kan behöva en extra skopa salt. Ja, precis. Salt, faktiskt, alltså. Ukrainas flyktingar nobbar Sverige, de är rädda för skjutningarna. Ja, det är klart att de är rädda för skjutningar, det förstår man ju, eftersom de flyttar i krig. Är de inte rädda för det, så de stannar kvar. Ja, till exempel. Ja. Och ja, jag vet inte. Nej. Är det skjutningarna som är problem? Är det arrangörerna till skjutningarna som är problem? Kanske? Kan de ha förstått så mycket? Det är inte helt möjligt att de är med. De kanske vet att de har 3 svenska hedersambassadörer i sitt land. Ja, men eller hur? Ja, det är som av en jävla händelse. Ja, och det är möjligt att de noterar att Swedbank fick lämna, liksom när Swedbank fick lämna. Det kan de men vet, det kan de göra. De kanske vet att de har en gammal svensk by där också. Ja. Alltså jag vet ju inte vad andra vet. Så. Det är svårt. Nej. Men någon kanske har tittat det allra minsta. Och då kan man säga så här, då ser det ju konstigt ut. Ja, alltså har de... Ja. Man kan säga så här, har de börjat upptäcka Eriksson? Nej, men då har inte jag heller åkt hit. Nej. Nej. Det hade jag fan inte gjort. Nej. Det var väl typiskt. Jag tror inte en enda flykting tror på att en svenska regering... En sån flykting... som är tvungen att fly för att den förstår sig på Ericsson. Nej. Tror att den svenska regeringen bestämmer över Investor. Det kan vi väl kanske vara eniga om. Ja, det kan vi nog faktiskt vara. Ja, behöver vi inte dra i långbänk då? Nej, det blir ingen större schism om det är uttalande. Nej, precis. Jaha, ABB då? Vi hade mycket ABB-diskussioner igår. Det var folk från ABB där också. Ja, naturligtvis. Och de satt inte på tvären heller. Nej, det sitter inte fast hos de som kommer på föreläsningarna nu. Nej, det antingen man jobbar rörligt på ABB eller inte. Ja, det är rörligt nu alltså. För jävla gott att se. Och nu lanserar ABB ett nytt program för att återköpa egna aktier. Det låter liksom lite konsolidering brukar man kalla det för. Alltså, jag tycker det låter egoistiskt. Det verkar inte som att de vill dela med sig. Ja. De vill ha allt. Eller också lite tesakt, va? Så någon annan vill ha. Kanske är det som så att de samlar ihop det för någon annan ska kunna norpa det sen. Så har ju gjorts förr i historien om vi säger. Det är en gammal taktik. Vara ett tema nu. Ja, alltså. Den här tidens som så kallade standardförfarande. Alltså, ett modus operandi som börjar bli känt. Vi ser mönstret, vi känner igen det. Vi ser optiken, vi förstår vad det är som händer. Vem gör vad, med vilket syfte och vad kommer det här gynna för någon intressen. Och då kan man säga så här, det här har inte hänt så många gånger förut. Nej, typ noll. Ja, precis.
faktiskt. Så det finns en uppenbar risk att de tidigare nyttodagarna faktiskt kommer lite till korta i den här dragkampen. Ja, det kan, vara lite oturligt för dem nu. Det är så att säga såpat och klart. Ja, så kan man faktiskt säga. Det är inget fest. Och de har inga duppar. De också har helt jävla så att säga låga friktionskoefficienter. Mm. Ja, my heter det på grekiska. Friktionskoefficient. Ja, absolut. Ja. Jag vet. Ja. Alltså, ja. Ja, du har dratt upp det någon gång förr. Alltså, ja, jag kommer inte ens ihåg vad jag säger. Det kan ju bero på att du säger så mycket hela tiden. Ja, jag vet inte. Nej, du, det där AstraZeneca, det är en annan firma i samma genre, va? Ja. Och de är tydligen lite verksamma i Ryssland fortfarande. Ja. Okay. Man kan väl säga så, vi får verkligen hoppas att AstraZeneca inte kan kopplas till några konstiga biolab runt om i världen. Det hade varit tokigt. Men du, att de är kvar där då, kan det bero på att... De är inte få lämna. Ja, inte så kanske. Utan jag tänkte mer på den här gårdagens lilla utsvävning, det här med materialrätt. Men då stod ju där i svensk medicin, just, liksom. Att då kan man ju säga, ni kan betrakta era verksamhet som exproprierade. Mm. Antingen ni gör något eller inte gör något. Liksom. Vi skiter i era materialrätt, kort sagt. Och då kan man säga så här, då känns det lite grann som att det är bökigt att ta med sig hela AstraZenecas struktur, inklusive datorerna och allting. Det ja, visst, det kan man säga. Så man kan vara helt säker på faktiskt att FSB har lyssnat av det där redan tidigare nu. Så är det också. Så är det också. Så det finns ingenting som är, så att säga, de kommer köra liksom rakt. De kommer köra den här McDonalds-varianterna. Så de kommer vrida på det. De vrider på loggan liksom, och sen är det ryskt. Ja, det är ett beva. Onkel Vanja, eller vad heter han? Ja, Onkel Vanja blev det. McDonalds i Ryssland. Ja, det är fan humor, stor humor alltså. Mm. Det verkar ju lite tjurigt. Så ni är alla på fel sida, så Astras patent helt värdelösa på en sekund. Jävla otur. Ja, det är klart, jag tror inte de är kvar så länge de kan. Alltså, de vill samarbeta nu. Ja, men så. Mm. Det känns ja, man kan nog faktiskt... Får de chansen att samarbeta så tar de nog den. Liksom. Ja, men det verkar vara som det går ju jävligt tungt alltså, för den här investorsfären. Ja, man kan väl säga det är samma... Vad kan de ha gjort? Ja, vad säger som en flock krig under hela 1900-talet med miljoner döda? En flock? En flock, ja, inte en jord. Det är inte en jord, inte så många. Nej, jag ser att det är en jord alltså. Ja, jag tror det är en flock. Det är det som är frågan idag. Alltså, vad är, kan det finnas många flockar i en jord? Eller kan det finnas en jord i många flockar? Eller? Nej, men man kan väl säga så här, något jävla sätt måste man hantera den här jävla... Men det är miljoner människor som har dött och liksom, en kan ju bli tokig om man tänker på det, så man måste försöka raljera lite grann. Ja. Det är vedervärdigt alltså. Vedervärdiskt, det var det. Precis. Grad. Jaha, tack Västerås för enastående tillställning, drar vi till med här på morgonkvisten, eller vid lunchtid ska vi väl säga snarare. Mm. Ja, det är... Som sagt, fredag, och det är fredagsmys, och det är imorgon är det föreläsning på Djurgården. Och en sak som någon flitig läsare och följare har noterat är att väderleksrapporterna har faktiskt förskonats från propagandan om ryssen. Det har inte varit någon... Inga rysskyla på gång. Eller ryssvåren, eller ryssfästingarna. Eller ryssstormen. Jag följer ju vädret lite längre nu för tiden. Jag brukar liksom nöja mig med att vakna och kika ut, så ser jag liksom vad det är för väder. Ja. Ja, nej, det... Ja, precis. Vi får se, nu kommer ju april. April är ju känt för att växla. Men det kanske blir helt annorlunda klimat och väder om man tar bort den här centraliseringen av vädret från Norrköping. Så skulle det kunna bli. Det kan påverka klimatet. Rent ut sagt. Rent ut sagt, ja, precis. Så kan det fan precis, vara. Ja, så kan det vara, ja. De är mycket inte. Klimatsättande. Ja, sätter så att säga kommunikationsklimatet åtminstone. Så ja. Ja, lite förtydligande där för Konestråka i Göteborgshömmar. Jaha, det där vet jag inte om... Så fort det står rått skild och så skit jag skrolla för visst. Det liksom. Brukar jag göra också. Ja. Nu är jag trött på nivån. Ja, det är sådana där kortord. Ja, men hur? Alltså, det känns som att då har man släppt det här. Men, det är att säga som att det här kalla kriget har aldrig funnits. Överhuvudtaget. De här schismerna mot... eller mellan de här skapade religionerna, så de här inom den muslimska världen, alltså sunnisekterist, extremist och extrem shia
muslimsk verksamhet. Det har aldrig liksom funnits överhuvudtaget. Och det är inte så att båda sidorna är skapade av den djupa staten då, under förra århundradet. Så är det inte alls. Alltså. Och det här har inte övergått sen då till något krig mot terrorismen. Och de här terroristerna har till exempel inte utbildats i Sverige med Telub-affären och lärt sig skjuta robot 70 och såna grejer. Så har det inte heller varit. Och det var lite sån här gymnasieverksamhet som skulle bedrivas där, för det har varit mera konvuxverksamhet av det där. Och det är klart att många tycker det här är lite beklagligt då, för då, om man nu har vigt sitt liv då åt Rothschild-teorier eller ödleteorier eller judekonspirationsteorier eller vad det är för jävla teorier, då är sådana där resonemang trista liksom. Om man sen räknar upp personerna som är kopplade till det här, hur de sitter ihop med varandra, med viss syrlighet kan man göra det med fördel faktiskt, folk tycker det är så jävla konstigt så de tror knappt på det. Men det är ju öppna uppgifter, så det finns liksom ingenting att diskutera om någon egentlig mening, va? Och jag vågar påstå att den här projektet man har startat nu i USA, Ryssland, försvarsmakten har kört igång ett projekt där, eller så att säga, de lanserar det nu, alltså det är naturligtvis förberett sedan länge då, men det handlar alltså om att öppna arkiven, alltså fantastiskt. Jag vet att ni har faktiskt hört det på den här kanalen just. Så är det, jag har faktiskt hört att jag pratar om arkiv, ryska arkiv, inte minst då att de lär komma, och nu verkar tiden vara kommit. Nu verkar till och med den ryska försvarsmakten eller krigsmakten ha uppfattat saken. Häng på! Ja, nu verkar de också mysangelägna. De alltså. Tog det på orden. Ja, de gjorde det. Ja. Precis alltså. Jävla smarta killar. Som sagt, ryssarna har då hackat den här centralbanken i Ryssland. Och det här är ju en sån grej som... Anonymous har jag sagt. Ja, förlåt, jag sa det. Vad sa jag då? Du sa ryssarna har hackat. Ja, just det. Nej, men det var ju den ryska hackergruppen tidigare. Det var så jag blandade ihop. Ja, det var inte meningen alltså. Och ja, det är ju lite anmärkningsvärt kan man ju tycka kanske då. Så jag vet inte om det är så jävla anmärkningsvärt. Men det som är anmärkningsvärt är ju det här med den här kommunistkulissen. Alltså. Det är fantastiskt alltså. Och jag la in det nu som kommentar under den länken alltså. Och lite grann, vad ska jag säga, det är lite serietidningsfasoner på det här. Vi har alltid sagt då på den här kanalen, eller jag har alltid sagt då, att när Nabolina får gå så blir det som det blir, va? Och sen så har jag alltid tyckt då lite hånflinande liksom. Då liksom att nu fick ju inte Nabolina sluta, vilket innebär att hon på något vis mot sin vilja blev kvar. Det där mot sin vilja, det där påtryckningsmedlet där, det är naturligtvis förmodligen ingenting smickrande. Nej, det är ju helt garanterat något som är i fängelse. Nej, men det känns ju svårt att då för övriga bankkollektivet att beklaga sig över vad Nabolina gör. De har ju aldrig klagat tidigare. Så på så vis så skapar de ju ändå viss legitimitet. Absolut. Men det jag tyckte var komiskt från början med det här med liksom att vi hade Åsa Nisse då, som var en tecknad serie. Och de hade Elvira, hon heter det förnamn. Elvira Nabolina. Ja, det är 91-ans. Ja, precis. Ja. Alltså. Men det är väl typ samma jävla tecknare. Jävla seriefigurer, hela hur? Ja, jag säger det. Alltså, det är jävla, alltså, så sagt, serietidningsföljetongen alltså. Ah, det är inte klokt alltså. Och med avseende på det här med Narkomfin då, alltså den här centralbankskommittén då, så är det ju liksom lite märkligt. Och vi går igenom det på föreläsning, det här med Lenins två stora insatser för den här kulissen. Alltså naturligtvis han var med och fick pengar av högerledarna av Lindman i Sverige och såna grejer. Och fick en ny kostym i Sverige, de här som ni vet. Där. Och i övrigt då så var han ju först med att skriva på den här Sykes-Picot-doktrinen då 21. Det som Saren absolut motsatte. Ja, precis. Och sen så såg han till att driva igenom det här med Narkomfin alltså. Det här med centralbank. Ja. Alltså. Bara Sykes. Det med en kommunistdiktatur med en sån centralbank, det kan man ju diskutera. Man kan diskutera förståndsgåvor när man börjar tro på sådana här saker. Men det är ännu mer komiska, det är ju faktiskt vad som finns på Wikipedia öppet om det här. Då. Och då står det så här konstigt. Grunden för den här banken, alltså centralbanken, då, var en del av genomförandet av den nya ekonomiska politiken. Den 3 oktober 21 antog den allryska centrala verkställande kommittén VTSIK då, en resolution om grundandet av den ryska sovjetiska federativa socialistiska republiken statsbank. Ja, det är ett längre sätt att säga centralbank bara. Ja, men i alla fall. Detta följde
av en liknande resolution som antogs av Sovnarkom då, och den 10 oktober 21. Den började sin verksamhet den 16 november 21. I februari 22 beskrev Lenin, då är han rätt medveten förmodligen om att han har blivit typ förgiftad eller något sånt där. Då är han lite rasslig helt enkelt. Då tappar han hela greppet om politiken här då, till Stalin. Och vad ska man säga? Han beskriver det här, alltså den här banken och centralbanken, som ett byråkratiskt pappersspel. Och jämförde den med en by i Potemkin i ett brev till Aaron Scheinman, som han anklagade för kommunistisk mandarin barnslighet. Det var liksom inte så grabbarna trodde på de här prylarna. Alltså det var, det verkar så, de hade liksom fullständigt klart för sig att det var liksom kulisser. Det är det här med Potemkin, det är Potemkin-kulissen alltså. Och tro att de trodde någonting annat, på någon kommunism och sådär. De var ju inte liksom, det som vi säger, de trodde inte ens på den här storyn själva. Det var den här jävla lekstugan alltså. Jag menar, han fattade väl att Arvid Lindman var högerledare, att det var liksom inte stod, det stod inte i arbetsbeskrivningen för högerledare i Sverige att man skulle dela ut penninggåvor i reskassa till bolsjevikrevolutionärer. Nej, inte ens då. Inte ens då alltså. Även om det var mycket annat då. Ja, visst. Men precis alltså. Ja, så är det. Man måste ju förstå att de inte kunde tro på det, för annars får man ju tro att de var helt jävla efterblivna, och det tror jag faktiskt inte. 23 då omvandlades den här historien då till Sovjetunionens statsbank, alltså det placerades under Narkomfin då, som är den styrelsen för det där. Narkomfins jurisdiktion, alltså det, när jag säger Narkomfin så tänker jag liksom lite grann att ni har redan fattat de andra grejerna i det här, men det är så då. Men det går snabbare så. Men det är så det är. Ja. Så slipper ni läsa sin helhet, det blir jobbigt. Ja, precis. Ni orkar inte. Ja, det är i alla fall ett politiskt verktyg då, för att illusionsmässigt då i alla fall främst då påtvinga centraliserad kontroll över industrin i allmänhet med hjälp av banksaldon och transaktionshistorik för att övervaka aktiviteten och individuella angelägenheter och deras efterlevnad av femårsplaner och direktiv. Och det är ju liksom politisk kosmetika rakt av. Ja. Det här var rena lekstugan alltså. Det korrumperades på nolltid alltså. Det var inte så mycket mer att säga i den. Nej, det var nog faktiskt inte det. Jaha, Hasselblad-kameran har varit ute och rest här. Ja, 53 år sedan. För månlandningen då, ja. Utan att gå in allt för mycket på den och sådär, så kan man väl säga att ja, det där skulle jag vilja ha en ordentlig undersökning om. Ja, den där filmen verkar konstig. Den tålde radioaktivitet i alla fall. Ja, så är det. Så är det. Men de kanske hade kopierat då väggarna på savanna till exempel. Kanske det. Jag har fan... Kanske Ågestas reaktor var byggd i samma material. Man vet inte. You never know before you know, you know. No. Så är det. Jaha. Mm. Tarek Taylor och... Ja, jag vet inte. Det är ju som Reine skriver den liksom. Vad fan det är. Ja, det är ju inte nyheten i sig, utan avsaknaden av nyhetsvärde. Hur kommer det sig att Tarek Taylor är uppe nu i ljuset av verkligheten? Det kan man också fråga sig. Det är kanske ett paradigmskifte på gång. Man kan tänka sig att det är något på gång i alla fall. Ja, men det brukar ju vara 200 000 år nu att i kulturella omvälvningar så har ju några saker alltid fått framträdande roller. Ja, visst. Så, inte minst kockar då. Man kan säga att det verkar precis som att innan de här kulturella omvälvningarna då tar vid, så verkar det som att människan hänger sig åt de mer primitiva drifterna i större utsträckning. Ja, alltså de som inte vill, de måste ju förströ sig på något annat sätt, och då blir det ju mer och mer excesser helt enkelt. Det verkar på något vis att som att de moraliska dygderna, de hamnar lite på skam. De har gjort det de sista 20 åren. Ja. Och då blir det liksom mat, underhållning och sex. De tre klassiska. Och jag menar, det är någon som undrar, liksom, mat, har vi tv-kockar? Ja, det fanns när jag slutade titta på tv för 15 år sedan. Och jag kan tänka mig att det är färre idag. Underhållning. Ja, men har vi sport? Har vi Hollywood? Kom igen, det finns ju mycket som är. Par. Ja, vad jag förstår så är fan halva internet fullt med par. Ja.
Så med alla tecken i det och någonstans, den som inte ser den, men den får exercera vidare då. Ja, tills men den ser ljuset, eller vad vi ska kalla det, va? Ja. Fine. Ditt liv, gör vad du vill. Det är ditt ansvar. Det är inte mer att säga, liksom. Ja. Så kan man säga. Jaha. Ryska styrkor kommer över pansarvapen i Ukraina. Det var jävla dumt pansarskott. Alltså. Det var jävla dumt. Det var jävla dumt. Jag tror fan vi får sätta dit dem här. För det måste vara olagligt att skicka vapen till ryssarna nu, eller? Ja, om man inte ansvarar. Annars är det normalt sett en hantering där man har sådana här slutanvändarintyg och sådana här grejer. Och om de här vapnen hamnar hos ryssarna och vi är i konflikt med ryssarna, då är det någon som har begått ett fel. Ska vi beväpna ryssarna? Ja, nej, fan, så kan vi inte ha det. Nej, fan, så kan vi inte ha det. Men vi kan inte skicka vapen till Ukraina som ryssarna tar, liksom. Ja, men vad fan ska Joe Biden säga om det? Ja, visst. Han blir inte glad. Nej, då kan han inte bli glad. Vad har idioterna på med? Beväpna de ryssarna? Ja. Nej, en Biden, det vill vi fan inte ha. Nej, han är inte bra. Faktiskt, alltså. Han kastar porslinsskärvor efter oss. Ja, exakt, alltså. Du, det här var konstigt. Alltså. Det var jättekonstigt. En hel familj störtar mot sin död i ett välbärgat område i Schweiz. Ja. Och jag förstår, det var alltså herr och fru då, liksom. Och så var det två barn, 8 och 15. Och så var det väl frugans tvillingssyster också. Ja. Och tydligen så var polisen där och knackade på dörren. För det var hemskolning, var det stor artikeln här då. Och det var någonting med det, rutiner. Så där knackade på dörren då. Och då frågades det inifrån vem det var, och så sa de väl att det var polisen, och då gick alla fem ut och slängdes ut från balkongen tydligen. Det är ju helt... Det där var jättekonstigt, alltså. Ja. Ett välbärgat område i Sverige. Det verkar inte vanligt. Nej, det verkar inte vanligt faktiskt. När de trillar från balkongen så brukar det ju i alla fall ske en och en bara, liksom. Ja. Men jag har en hel... Ja, det där är svinskönt. Ja. Just därför liksom det är värt att... Notera, ja, notera i alla fall, va? Men det är ju ingenting man kan... Det känns som att det där kommer tillbaka faktiskt. Det känns som det skulle kunna bli mer av det. Ja, ja, här har vi något, alltså. Säpo hävdar att Ryssland lär försöka påverka riksdagsvalet. Vänta nu här. Vänta. Vilka är det de ska gynna med den påverkan? Vilka är ryssentusiasterna, tänkte de? Mm, en bra fråga. Ja, vad tänkte de göra? Det är väl du och jag då. Nej, men så här, man kan också säga, men kom igen nu, se på, se jag ut som en idiot. Det kan man ju räkna ut själv att ryssarna kommer försöka påverka vårt val. Herregud. Ja, det finns ju massa partier som håller på Ryssland. Det i svenska riksdagen. Ja. Alla svenska, hela svenska riksdagen vet att de egentligen håller på Ryssland. Ja, men så. Så är det faktiskt. Eller hur fan... Nej, jag vet inte. Ja, men jag säger på, måste tro att svenska befolkningen efterbliven, liksom. Ja, men alla förstår att Ryssland är ute efter Sverige och vill ha Gotland. Kommer påverka valet. Ja. Det är deras fel att dieseln kostar så mycket. Det... Men jag tycker ju nog liksom att... Borde inte medkänsla om svenska befolkningen... Borde de inte låta bli att dumförklara om sin helvete? Eller måste optiken vara så här? Det verkar ju så. Jag menar, den svensken i gemen, han förstår alltså. Att det finns inget ryskt positivt inom svensk partipolitik. Nej. Whatsoever, alltså. Inte ens kommunisterna. Inte ens getosten, alltså. Inte ens getosten, vet du. Nu börjar till och med den ryska getosten blir dålig. Ja. Och vi får se. Fan, jag har inte sett något från Bert Schwartz när han hamnar i Moskva. Vår man i Moskva. Ja, det är fan humor. Det är där med fan humor på det. Det får man säga. Faktiskt, alltså. Jag tycker det är dråpligt. Det är dråpligt nog så in i helvete. Ja. Dråpligt, det är fan humor. Ja. Något annat dråpligt är med Hillary Triller, ja. Ja. Och Trump. The Falling Lady och Trump i det här fallet. Jaha, Trump stämmer alltså Hillary Clinton för påhittad Rysslands konspirationer. Och vad ska man säga egentligen här? Det är... Jag kan ju säga att Trump verkar ha ett starkt... Case inte. Så kan man säga. Men det är som vanligt, alltså. Det är en Sassman-variant. Nej, är det ju. Det är det, såklart. Ja. Och egentligen så är det som man säger så här. Om Trump får rätt i sak. Mm. Och Hillary befinns vara skyldig med det här hydet med folk som hon har haft till hjälp då för att konspirera och göra de här grejerna. Och det fastställs. I amerikansk domstol.
då kan man säga att då förändras situationen. Då har vi ett högmålsbrott på halsen där. Då, och, så att säga, där den rättsliga grunden redan är fastställd. Så det är därför de här pengarna, det kan ju folk kanske undra över, vadå, 25 miljoner dollar liksom, eller, som inget sammanhang för de här. Ja. Det är ju inte skitmycket pengar. Alltså, men det är ju inte det det handlar om. Det är inte om, det utan, som är poängen. För om man nu får det här till att bli en prejudicerande dom då, mm. i det här, den går inte att köra över sen. Mm. Då kan man väl säga att då jävlar sitter de i hissen. Då är det många som har det jävligt skrynkligt alltså. Då är det, då och sitter... då tror jag dessutom då bör det inte svettas mindre i det här landet heller. Det kan nog vara så faktiskt. Att de har varit inblandade i lite Hillary Clinton support på olika sammanhang. Och är det då någon form av brott mot USAs konstitution och sådär, om man har understött den verksamheten, då är det inte säkert att det är bara solsken och glada färgglada drinkar som gäller i framtiden. Alltså. Då kan det vara någon liten åskstorm också eventuellt. Så. Ja men eller hur, det kan ju bli dålig stämning. Ja, det kan bli spridda hagelskurar och allt möjligt liksom. Då är det nog bäst att centralisera vädret i Norrköping igen. Ja, då hade det varit så klimatet lite trevligare. Ja, precis. Men det är så kör de också den här RICO-grejen då liksom. Ja. Det är organiserad brottslighet om man använder det så. Mm. Det där är intressant. Det har vi inte hört till sist. Då är man ju så att säga, ingår man ju i den organiserade brottsligheten om man håller på med den typen av support. Och det är väl rätt så säkert då att den här farabestämmelsen, alltså foreign agent registration. Precis. Det är väl inte så där säkert att Hillary Clinton har tagit upp sig själv som representant för Lundin Oil till exempel. Eller, inte helt säkert. Nej. Ja, svenska postkodlotteriet då. Det är en statlig institution. Så det där är ju lite... Hur blir det egentligen med svenska staten? Och den har alltså medverkat till de här dumheterna då? Mm. Eller de visste ingenting? Det kan ju vara så. Eller ja, de kan ju försöka köra det i alla fall. Men jag tror de kan försöka med det, ja. Mm. Faktum är för min del, det hade varit kul att se. Ja, du är lite skadeglad. Ja, jag är fan lite skadeglad. Så jag är en dålig människa, det är ingen snack om saken. Ja, men jag tror jag unnar alla människor vi kan att få vad de har. Vi kan konstatera att det ser inte så jävla ljust ut. På sikt nu så kommer det att se... Det kommer att se allt mer dunkelt ut. Ja, visst. Till slut kommer det se helt efterblivet ut för tillräckligt många helt enkelt. Sen är det riktigt färdighaft. Ja. Alltså. Men det är, det får rulla på. Larry Fink året. Alltså för BlackRock, va? Mm. Latcho det där alltså. Ja, jag måste säga att jag hade väntat mig att han skulle gå ut och bara säga rätt upp och ner att det här som Ryssland gör i Ukraina nu, det är slutet på globalismen, säger han. Ja. Och det får jag säga, jag har inte väntat mig att komma därifrån, men jag säger inte emot han. Nej, men jag tyckte det kom för tidigt. Att BlackRock är på plats av en anledning, det får man vara jävligt trög om man inte fattar. Ja, vi tror nog inte de som har motverkat hela den här skiten har missat BlackRock, inte Vanguard heller liksom. Nej, det kan man inte. De visste att de fanns faktiskt. Det är faktiskt så, ja. Precis alltså. Och så är det med att kontrollera då. Ja. Det är, vad ska man säga, det är omvälvande. Ja, vi blev lite överraskade helt enkelt. Ja. Som så här, man ska säga, då har vi kommit längre än vad vi tror. Ja, men så. Så kan man säga. Då hade vi alltså, lite mindre kvar. Ja, det är ändå, det är absolut inget dåligt så. Alltså. Men det kom ju snabbt på. Det gjorde det. Det var ju annat som kom snabbt på igår också, så det var inte... Ja, det är sådana tider helt enkelt. Och den här verksamheten som han har bedrivit då i Ukraina, alltså han verkar ha varit i fart, den här Hunter Biden också. Hunter var med på biokemi- de här biolabben också, minsann. Ja, finansiering och grejer där. Tänka sig. Det är ju konstigt. Va? Ja, det är det ju inte, men det borde vara konstigt. Men det är faktiskt tyvärr inte konstigt med tanke på vilken jävla system vi har och haft. Ja. Det borde vara konstigt. Man kan väl säga så, när folk reda på det så tycker de flesta att det är konstigt. De tycker inte att det ska vara så. Nej, så är det naturligtvis. Ja. Och vad det gäller Hunter nu då, hans jävla laptop och sådär. Men det är ju inget som, till och med mainstream media nu erkänner ju att men den är märklig. Och han har ju glömt att registrera sig som utländsk agent. Han har glömt det, ja. Ja.
Och det igen, jag vill ha sagt det förut, alltså hur jävla otrevligt det än är med allt den jävla knarkbilderna och han spänner på småtjejer och sånt där, så det är inte det som är det största. Det är bra att folk förstår det och det hänger upp sig med den andra skiten liksom. Mm. Så är det. Jaha. Som sagt, det är föreläsningar och föreläsningar och föreläsningar och mys och föreläsningar. Många är entusiastiska och ni är otroligt entusiastiska. Ja. Och ja, häromdagen så dök Snäsanna, världens argaste kvinna. Det tror jag inte. Men hon kan vara lite rivig, det måste man säga. Det måste man säga. Fan bita ifrån. Nu var hon nere i Serbien eller om det var... Ja, jag kommer inte ihåg om det var i Bosnien, om det var Bosnien serb kanske. Och skällde ut dem igen. Ja. Och på tv och såna grejer. Ja. Ja, hon är lite riven där, donnarna. Hon har väl jobbat internationellt i såna här organisationer, FN och sådär. Så hon är inte svinimponerad vare sig av Eriksson, Wallenberg eller ABB. Eller svenskarna, eller serberna. Eller svenskarna. Nej, eller fine. I hennes värld så påstår ju hon då, som precis som alla, många gör då, att vi har ingen förståelse för hur dumma de är just i hennes land, till exempel. Eller som norrmännen plägar säga. Alltså det var det här med självständigheten liksom. Nej, men det är lite lustigt när man träffar, fan det blir en tävlan om vilken som har den dummaste befolkningen, vilken som fattar minst. Så det är ju ganska utbrett globalt det där med oförstående befolkningar. Ja, det verkar så. Det verkar vara systematiserat. Mm, men så. Men eller hur? Mm. Ja. Faktiskt. Ja. Och som sagt, när vi har liksom ägarkonstellationer som är några stycken, bara som äger all media, både här och i öst och Ja, så är det ju så. Ja, de här kanalen, de finns väl på internet i Mellanöstern att ha gömt, tror jag. Kanalen? Ja, de här tv-kanalerna. Ja, de är väl internetberoende? Det tror jag nog, ja. Du vet ju vem som finns där då? Ja, faktiskt. Mm. Vi vet också att det finns i Saudi Eriksson. Ja, men till exempel. Yep. Jaha. Säpo varnar alltså att Ryssland kommer att försöka påverka valet, och in i kaklet är det som sagt då. Ja, rysk valpåverkan var högaktuellt ända sedan det amerikanska presidentvalet 2016. Det ville de inte. Och nu går säkerhetspolisen alltså ut och varnar för riskerna är stor även i Sverige. Så, som sagt, men vem de ska gynna med det här valpåverkan, det är, framgår vem, inte riktigt. Vem vill ryssarna ha till makten här? Ja. Precis, vem är det som säger att då kommer vi till makten, då ska vi ha fina relationer med Ryssland? Liksom. Vem fan säger det? Ingen. Ja, det är i alla fall ingen som försöker tala om det nu innan. Mm. Så kan vi säga i alla fall. Och, som sagt... Som sagt, svårt att se vem de skulle kunna tänka sig att gynna, helt enkelt. Ja, nej, det där är ju liksom lite problematiskt kanske. Det verkar vara lite struligt med nätet nu. Mellan varvet. Ja, BankID hade lite problem igår. Det var lite sådär. Det var faktiskt under föreläsningen. Det var ju en massa strul med Swish och grejer och sånt också. Så. Ja, just det var det. Men jag tror det lustigt. Du, påven är en hedlig kille. Påven är en klippa, en moralisk klippa. Alltså. Ja, ett moraliskt föredöme med Big Time. Ja, alltså. Ja. En resa bland människor. Ja, jag skämdes när jag läste att en grupp länder har ökat anslaget till 2%. Vi ska tänka på något speciellt land nu. Alltså jag vet inte, men vilka andra som har gjort det, men jag vet ett land som har gjort så. Just nu, det är möjligt att andra länder att det finns massor med sådana länder. Ja, det är möjligt. Det finns kanske flera hundra, det vet ju inte vi. Men vi vet i alla fall ett, säkert. Mm. Ja. Men nu är det ju så att påven, den heliga stolen där, alltså, han är ju oantastlig när det gäller moral, helt enkelt. Ja, naturligtvis. Ja. Fan, Guds ställföreträde liksom, kom igen. Ja, ja. Finns inga brister i moralen, det finns inga brister överhuvudtaget där. De ökar alltså för att köpa in vapen som ett svar på det som händer nu. Galenskap, säger Francisco. Det håller jag med och så sett alltså, va? Ja, ja. I sak håller jag med honom sådär. Att vad fan, det är en jävla galenskap att höja försvarsanslag och skit och köpa vapen. Och... Ja. Så är det ju. Men man kan väl säga att jag skäms inte så som han tydligen gör. Jag har inte vet. Det kan ju vara så. Jag tror det, men det kan ju vara så här också, att han inser att den här grejen som utspelar sig framför näsan på allihopa faktiskt är avsedd att skapa optik, alltså som är avsedd att avslöja de förehavanden som ligger i historien. Och det kan ju vara så att bröderna Dahl till exempel, eller noga räknat John Foster Dahl, hade en son som heter Avery Dahl, som är den enda
genom historien som har blivit kardinal utan att vara biskopsvig. Då hamnade naturligtvis på Vatikanens finanssida. Ja, det var inte, det var inte, och jag mest... vet inte om de verkligen har reviderat all kollekt i hela, ja, den katolska kyrkan i hela världen. Alltid. Eller om, nej, det där är kanske tiden, en av de större tvättmaskinerna i, under 1900-talets historia kanske. Ja, jag vet ju inte. Det var ju vad de hade då, liksom, det... innan spelbolagen och sånt, ja, kom. Så var det det som gällde. Ja, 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 kan ju vara så. Kan ju vara så. Du, Bashar al-Assad då? Mm. Ja. Han är bra. Han tycker vi om. Han kom på att man kunde blanda nazister och zionister. Mm. Och då fick man nazister. Och man tog... ja. Ja, det där har jag kört med flera år. Nationalsionister helt enkelt. Ja. Ja, precis. Nazi. Si. Ja, men det körde vi liksom. Det, ja, körde det är flera på... år sedan körde, ja, det år liksom. Sedan. Ja, ja. Körde runt i grupperna med alla troll och grejer. Ja. Och sådär. Fan, vad surt det blev när, ja, man påpekade det. Nej, det var inte alls roligt. Nationella sionister, det var, ja, ingen höjd där. Alltså. Nej, jag tyckte, ja, det var görskoj. Men så säger jag, har udda humor. Det är nog min dåliga moral, tror jag. Ja. Ja, jag kan ju inte mäta mig med påven i alla fall. Det... nej, nej. Jaha, vi måste dra lärdom av Ukraina och gå med i NATO, säger man i DI då. Ja, en jävla insändare från, ja, Christer Dyrvold, ja, reservofficer. Det är en... nej, det där, ja, men, alltså... jag uppskattar inte artikelns innehåll, om vi säger som så. Jag, nej, men, inte, men jag kan nog säga att jag uppskattar artikelns innehåll, för jag tror att den... är riktad, den är vinklad. Den är så jävla dumt skriven. Så att, ja, ja, visst, så alltså, det där är ju liksom... och då kan man ju säga så här. En ytterligare aspekt på är det här. Det här är alltså en reservofficer då. Som, som jag. Mm. Sådär. Och att en sån sitter och skriver sådana där. Så, alltså på den typen av känslor. Grundat på den typen av känslor. Ja, saker som har, lämnar retoriken, allt rationellt tänkande, ja, åt sidan. Ja. Alltså. Det kan man ju säga så här. Där gjorde väl han den största otjänsten för den svenska officerskårens förtroende någonsin. Man kan säga, han kan... vem fan kan ha förtroende för något, ja, sånt där, ja, liksom? Ja, men det där är ju, ja, vad ska man säga, Bydéns genus och regnbågsflaggor verkar ha slått igenom. Ja, men lite så. Ja, men lite så. Utan att han pratar om sådana saker. Men man märker... och på tal om det då, så kommer det här Sverker göra en sån uttassande i buskarna då. Ja, det var han, så... den gamle... ÖB, ja, ja, visst, vet du. Och nu måste vi hålla ihop med våra värderingar och sådana här i svenska samhället. Mm. Ja, jag håller med han, det måste vi göra. Ja, det ska... jag lovar att jag ska hålla ihop mina. Jag lovar också. Jag ska stå rakt med mina värderingar. Oroa dig inte för det, Sverker. Det kan jävla feta Sverker, alltså. Det kan du ge dig på. Det är bara, han hamnar i andra Sverkers tunna efter det här. Jävla skitgubben liksom. Ja, nej, det där är så dumt så. Ja. Det är så dumt så det måste vara gjort med flit, punkt, slut. Ja. Så är det bara. Och vi måste slå tillbaka med våld och vi måste göra det ena och det andra. Ja, jag vet inte. Och sen så kommer sånt här, vad ska man säga, billiga, vad ska man säga, historiska referenser då liksom. Precis som att Winston Churchill hade något egentligt att säga till om i de här sammanhangen. Vad är det för jävla dumheter, ja, alltså? Eller det kalla kriget kanske inte var någon kuliss och det var inte riktigt. Och Lenin, han tyckte faktiskt att centralbanken var jättebra. Det tyckte han. Ja. Ja. Och Stalin ville inte vara i fri. Han ville inte ha honom. Nej. Och han bytte inte kryptonycklarna 47 för att han misstrodde människor i Sovjetunionen. Nej, det var bara rent. Det var de andra länderna som hade kryptonycklarna som han trodde skulle lämna dem till ryska befolkningen. Eller hur fan menar idioterna liksom? Ja, det är inte helt lätt att få upp det där faktiskt. Nej, det är ju efterblivet från så in i helvete. När du liksom börjar rota den officiella historien så jämför du liksom med det man faktiskt kan ta reda på själv. Så där, ja. Ja, men det är hyfsad jävla dissonans. Hur fan gick det här klart? Liksom? Ja, men det vet vi. Det vet vi. Det visst, beror på informationsrörligheten. Ja, så är det. Alltså. Man kan ju säga så. Du, nu pratar vi något roligt istället. Vi tar om trevligt istället. Katten. Ja, nej, vi skiter och vädret. Ja, vi skiter i det. Vi tar något annat roligt. Vi snackar om flygplansleasing. Ja, det är det. Fan, det är humor på hög nivå. Jag tycker, ja, det är bra. Alltså. Det ibland så blir det jävligt bra i en del saker. Ja. När det har varit i säkerheten kommit på sig. Ja, visst. Det här är bra. Ja. Ja, det är ju som så tydligen att Ryssland har en leasar massa jetplan. Ja. Och sen blir det någon stående där i Ryssland. Irland, Irland ser isolerad, tror jag. Ja, Irland. Så, ja. Mm. Och då står ju de där nu för... Och Ryssland liksom, de pintar sig lisa, för de vill inte leasa ut längre till Ryssland.
Så Ryssland pyntar månaden ut sådär. Men sen står ju planen där. Ja. Ja. Och liksom, nu är det ju så jävla dumt så irländska plan får inte flyga i Ryssland. Ryska plan får inte flyga i Europa. Och nu dessutom så vill Ryssland ha parkeringsavgifter. Det är så jävla bra. Ska ni ha era plan stående här får ni fan pynta också. Ja, jävla undrar om det är ränta på obetalda räkningarna. Man vet aldrig, de kanske skickar kronor kallar på dem. Ja, man vet ju inte, nej, det har du rätt i. Alltså. Ja, det är det, det är fan. Ja, det är det, det är bara roligt helt enkelt. Tycker ja. Jag. Ja, det, jag tycker också det är trevligt. Ja, jag tycker det är jätteroligt. Det är skoj på riktigt. Mm. Det går inte så bra. Ja. Faktiskt. Jaha, och vill du inte svara på frågan... Mm. När det gäller då hur man definierar en kvinna. Ja. Ja, det är ju Bidens utnämning till Skotus och högsta domstolen. Där. De enda kraven han hade, det skulle vara en hon och hon skulle vara färgad. Ja. Hon har hon han hittat Donald Jackson. Och Donald Jackson, hon har så att säga en ganska modern touch. Eller så att säga PK-touch. Hon på sin uppenbarelse. Ja, hon verkar regnbågsflaggsinspirerad. Det kan man säga, det kan man säga. Mm. Och det visar sig tydligen då liksom hon har ju en track record och hon har dömt i pedofilfall och hon liksom, ja, hon går ungefär på hälften av åklagarna tycker att de ska ha de här pedoserna, va. Och det är ju massa skit och de döljer med 40 000 dokument eller vad fan det var som de inte får ut. Liksom. Mm. Det är nästan som man kan tro att Biden valde henne för att någonting skulle synas. Men lite grann. Mm. Det kanske är så att det finns hållhakar på folk i högsta domstolen. You never know. Men det vore ju förargligt alltså. Det vore jävligt. Det skulle ju i så fall ifrågasätta en ganska så stor mängd domslut. Absolut. Oh ja. Och hur gör man då? Det vet faktiskt jag riktigt. Det får man se. Ja, kommer man fram till att det är så får man ju hantera det därifrån förmodar jag. Ja. Det blir nog en soppa. Ja, jag vet inte. Ja. Och det är nog mer gjort på en spel. Ja. Sen är det lite roligt också. Zelensky pratar ju till den svenska. Ja, alltså, som vi har sagt, alltså, det skulle ju komma in från Ukraina. Nu kom Zelensky själv in i svenska riksdagen och pratar om att Ryssland tänker annektera Gotland. Det är liksom fan, jag saknar bara en popcornskål alltså. Det här är ju bara för jävla bra. Vad kan jag tänka mig när de satt och lyssnade så och tänkte jävligt. På det? Yeah! Ja. Men det, ja. Nej, men det var inte så hyggligt gjort av Zelensky. Nej. Nej, det var, fan, det var roligt. Alltså. Han är ju gammal komiker. Ja, stående applåder vart i alla fall. Både Damlund och Hultström. Mm. Ja, står och klappar händerna och ser rödmosiga ut. Alltså. Ja, de ser inte helt leende ut faktiskt. Magdalena ser faktiskt nästan trött ut. Ja, hon ser trött ut. Hon tycker inte det där är roligt. Nej, inte nå. Jag tycker som sagt var det görskoj. Ja. Zelensky är som sagt... Du, är det Jimmy komiker. Som står där bakom, till höger? Ja, det är nog, va? Ja, jag tycker det är säkert. Lilla Jimpan, ja. Jaha. Han som drar gränsen vid samarbete med Ryssland. Så det är, alltså, det är ju inte Jimpan ryssarna tänker... Nej, det verkar inte för. Nej, så. Alltså. Det tror jag inte då. De har nog inte missat att Jimpan har sagt... Eller klart, han kanske snackar ihop sig med Putin bakom ryggen på svenska folket. Så kan det. Han kanske gör en fuling bara. Ja, han spelar dum. Jimpa, ja. Egentligen har han fattat allting hela tiden. Ja, men så kan det fan vara. Han kanske är ett geni. Ja, kanske. Jag måste erkänna att jag har inte fått den uppfattningen. Då har jag varit och tittat på honom två gånger live. Och det var så jävla uttråkande. Så. Ja, faktiskt. Det enda som var roligt var att se på kom fram och så här och fråga om vi skulle hitta på något. Ja. Jaha, men så har vi det med bolagsstämman. Om det skiter sig då med alla... Eller om det inte skiter sig med alla de här... patenträttsliga eller materialrättsliga poängerna eller omständigheterna då, om det faktiskt håller streck och de klarar sig, så har de ju ändå ett problem med amerikanska myndigheter och sen har de ett problem då med aktieägarna då när det gäller styrelsens sammansättning och där har det blivit något jättekonstigt här. Nu har man då från amerikanskt håll sagt då att nej, men någon jävla Börje ska vi inte ha i det här längre. Alltså det kan ni bara glömma. De liksom. Bryggbörje, han får helt enkelt stå växa till sig skärgården till han ruttnar och flyter bort. Ja, men det går Ericssons styrelse emot. Alltså. Vi har förtroende för Börje, säger de. Mm. Det innebär ju att de amerikanska ägarna kommer naturligtvis att hävda så här. Ja, men i så fall har väl ni sagt
lite om kalibern på ert omdöme. Ja, men så, och då kan vi absolut säga så här, då har inte vi någon förtroende för er heller. Nej. I så fall, om ni inte ens begriper det här, att man inte får muta ISIS och glömma att tala om det, man är ombedd att tala om det. Ja. Då, så kan vi inte ha det heller. Nej, det, och det får man förstå. Ja. Men hade jag ägt ett företag som bars åt på det, eller varit del, så nej, men jag tyckte liksom att nu... Ja, men då hade man tyckt det var dåligt. Ja, liksom. Jag tyckte det var så dåligt. Ja. Alltså. Det hade jag fan gjort. Ja, ja. Mm. Så... Och då kan man ju säga så här, med hänsyn taget till att det här systemet med A och B-aktier har blivit lite uppluckrat på senare tid inom Investor-koncernen, så ja, utan stora buker och trumpeter och fanfarer och nej, sånt också. Det har liksom bara försvunnit ändå, bara gled dit liksom. Ja, visst alltså. Och vem vet om inte den där jävla Larry Fink kan komma in på ett hörn där. Inte helt jävla möjligt faktiskt. Sådär, liksom bara slira in och sladdar in. Ja, visst. Men om det blir vänster eller högerslam. Och sen var det väl... Ja, jag vet inte där... Om man dessutom inte får plats i styrelsen då, överhuvudtaget, fast man har blivit av med A-aktierna. Har man inga A-aktier och ingen plats i styrelsen längre, hur mycket impact har man då? Jag vet inte, exakt. Nej, det har aldrig varit fallet för Investor, så de vet inte det själva heller. Men det kan nog bli lite dåligt alltså. Nytt territorium, vi får observera och se helt enkelt. Ja. Får vi göra. Ja, det är vi önskar dem varmt lycka till. Och jag tror inte alls det är någon planering bakom att de har nog bara lite otur. En formsvacka nu för Ericsson. Ja, men så. Jag tror liksom, bara får de byta ut ett par liksom och dricka lite sportdryck i paus. En annan med ständig formsvacka, hör du. Pratar de Ingves, eller? Ingevis. Ingevis, ja. No wise, liksom. Ja, men de är snälla med bilden. Han har inget grönt hår idag i alla fall. Och han får snacka med Elvira, helt enkelt. Ja, men det får han göra. Det var inte Rune Andreas som heter tecknaren då? Till 91-an eller? 91-an. Ja, det kommer jag inte ihåg vad han hette nu faktiskt. Ja, hur som helst, han får prata med Elvira då, så får de snacka ihop sig. I april höjer Riksbanken räntan. Vi har problem med den ackumulerade räntekostnaden, och lösningen på den allt för höga räntekostnaden är att höja räntan. Mm. Ja, ja. Lycka till! Lycka till. Nej, men han har fått den uppmärksamhet han ska ha nu. Lille. Ja, men eller hur? Men det är ju lite roligt att han kommer ut. För igår eller förrgår så har inte Wallenberg något om han tyckte att centralbankerna skulle agera. Ja, precis alltså. Mm. Och så kommer han. Och det är ju fantastiskt alltså, Wallenberg som ändå har reformerat det tyska banksystemet då. Eller familjen i alla fall. Men han kanske har läst en dagbok. Sådär, så whatever då liksom. Men ändå. Och tycker då att centralbanken har faktiskt en faktiskt påverkande roll förutom på förtroendet. Alltså det finns en mekanisk koppling, låter det nästan. Ja, han kanske tror det, Ingves. Han är ju ingen vis. Och... Ja, men det, kan du, han det där blir för göteborgs. Alltså. Okej. Okay. Ja. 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 Vi får redigera bort det då. Ja. Ökänd stridsgrupp försvarar Hamstaden, och i artikeln någon annanstans så stod det okänd. Det är så de jävla prickarna försvann. Ja, det är lite roligt, den här lilla bilden som syns då liksom, då blir det okänd stridsgrupp, men klickar man upp artikeln så står det ökänd då liksom. Hur som helst, det är en artikel om det Svenska Dagbladet som börjar krypa över sina krossade glasskärvor. De är jätteduktiga. Skriver de massor. Ja. Och det är alltså dags nu när de tydligen inte finns längre. Nej. Då börjar det bli dags att skriva något kanske. Bättre sent än aldrig. SVT slog någon på fingrarna, för de fick skriva flera artiklar förra veckan. Men det är också det är lite grann det där alltså att, hur kommer det sig att de har misslyckats så kapitalt med militär utbildning? Det är som när ISIS fick tag i stridsflyg liksom. Det var den normala utbildningstiden för någon som är värnpliktig eller sådär, till en färdig stridspilot, ja, det är väl något jävla decennium eller sådär liksom. Ja, det är ju inte bara att hoppa in i en sån kärra, trycka på en knapp och dra. Nej, men eller hur liksom, det är eldledningssystem och det är vapensystem, det är framförande av den här jävla plattformen och så vidare och så vidare, all oändlighet alltså. Ja, men ISIS visar alltså färdigheter alltså, och på pedagogiska grepp som människan hittills aldrig. Ja, men precis. Ja. Vem vet. Det är ju så liksom. De diskade av det där på 14 dagar och sen då var planen i luften. Jajamän. Sen jävla gasar de. Ja, gasar liksom. Som i Norrland.
Nej, helt jävla. De är jätteduktiga på att slåss, men inte salongsfäder. Jag ser Försvarshögskolans Per Lidén och får därmed sätta punkt för den typen av dumma debatter. Ja, och då kan man ju bara säga, det sa han alltså i vad det går eller förrgår, och nu finns inte Assobataljonen längre, troligtvis. Och hur jävla duktiga var de då? Det fanns de som var bättre i så fall. Så mycket kan man väl säga. Och nu får man faktiskt nära nog intrycket av att Stoltenberg då, eller Stoltenberg, fortsätter som NATO-chef, och då kan man nästan säga så här, tänker han bli den sista NATO-chefen? Ja, det verkar, verkar så, som det. Han ser kaklet och tänkte ingen det att stanna nu. Nej. Så han, det han bara, gäsar. Det är bara att hålla grundstumt. Ja, för fan, han gäsar han med, vet du. Nu lägger han tegelsten på gatspidolen. Ja, och där ledde han runt Biden då, enligt somliga då. Eller? Ja, vilket jag kanske inte... Som sagt. Det är som det. Jaha, en liten anmärkningsgrej, i värdegrej i dagens juridik, som kanske de föregående 100 åren eller sådär inte har varit så där. De har blivit med på hugget, om man säger så. Ja, så. Just, och nu har de kommit fram till då att ny rapport, och därför upptäcks bara 1% av den globala penningtvätten då. Är inte det ganska så lite? Och det är ju ganska lite, men hur vet de då att det bara är 1% då? Ja. För att veta att det är 1% så måste du känna till all penningtvätt. Liksom. Ja, det börjar bli lite konstigt här. Ja, det blir konstigt. Men hur som helst, skit i det då. Nej, det är inte exakt att skita i om man säger så. Men nu har vi de där 99% som inte upptäcker det, inte att skita i om man säger så. De har 1% som de åtgärdar, men de 99 de inte åtgärdar då. Och hur vet de att det är 99 som sagt? Ja, visst. Å andra sidan, det var ju som läste bilen. Har de kollat allt alltså? Vi läste bilen, det går ju på vägen hit. Så kommer det till en oljeledning i Nigeria. Ja, just det. Där stod de 95% av oljan. Det var ju hyfsat mycket liksom. Hopp. Inget annat. Hade de snott 5% så jag tycker det verkar mycket. Ja, jag tyckte att det var helt. Kan det verkligen stämma, va? Mm. Ja, de tog 95%. Ja, men måste inte vara billigare att inte skicka oljan då? Liksom? Ja, men nästan så. Det måste vara bättre att bara skita och skicka den jävla oljan. Ja, det är... Ja, jävligt dumt alltså. Det får man säga. Ja, men titta, har du fått in ett troll på din sida också? Eller? Nej. Här är någon som säger att du låter väldigt bitter. Ja, nej, men det såg jag igår. Ja, faktiskt, nej, men det där kan vi... Ja, men sånt ju också låter som du är väldigt bitter. Hon har alltså läst en text som du har skrivit. Ja. Och hon tycker då att det låter bittert. Ja. Vad säger... Jag blir ju inte mer bitter. Vad säger det om vad du känner respektive vad hon känner? Ja. Vad kan hon veta i den frågan? Ja, vad kan hon veta? Ja, men jag kommer med sådana argument. Alltså det, men hon det, kanske är empatisk. Hon kan vara en superempat, men fan vet alltså. Vem fan vet? Jag har ingen aning. Hur som helst, strålningsmyndigheten där är ju lite speciell nu. Alltså. Det kan man säga. Hur var det egentligen med Ukraina nu, om strålningsmyndigheten säger att det här med jod är helt onödigt att beskriva situationen? Mm. Vad som kan tänkas bli och vara. Det måste ha blivit något fel där 86. Ja. Konstigt. Vem var det som vann på det felet? Ja, det var vem jävligt, kan det ha varit? Jävligt retoriskt. Jag tror det var Putin. Ja, det tror jag också. Ja, så är det. Rakt av alltså. Mm. Jaha, och ukrainska flyktingar riskerar människohandel i Sverige. Ja, det har ju så att säga... Vi har hört det nu en stund. Och sen var det den där jävla lirarna... Anatoli Tjurbajs liksom. Ja. Bullshit alltså. Ja. Ja, det är nästan det. Ja, det är nästan det. Det måste man ändå säga. Och han verkar ju ha dragit. Ja, han lämnade landet helt enkelt. Ja, gjorde bara han. Sådär. Ja. Och han var ju liksom miljökämp och såna grejer. Ja, det var ju så. Men han var med länge också. Liksom. Ja, ända sedan Jeltsins dagar. Ända sedan Jeltsins dagar, ja. Mm, men det var jävligt konstigt. Och det han har sysslat med mest tydligen då, det verkar ju ha varit... Ja, privatisera hela skiten, hjälpa oligarkerna, hålla kontakter med väst. Och nu drog han alltså. Ja, nu drog han. Och jag förmodar att tack vare det så har inte Putin sovit så bra de sista 2 nätterna nu. Han har gråtit så till söms. Ja, han saknar honom säkert. Precis, precis. Så måste precis. Det vara. Ja, så kan det vara. Mm. Ja, sådär. Mm. Jaha, och Madeleine Albright. Ja, hon gick och dog. Eller inte de bättre saker hon har gjort. Ja, men det var elakt. Man ska inte önska livet till folk och hej och så. Men jag måste säga, jag
Inte en jävla tår föll över min kind över hennes frånfälle. Det kan jag säga med en gång alltså. Det, så är det bara. Ja, jag är lite så jag tog en sån själ så gammal rackare och satte upp hennes bild där och vem som helst borde tänka till den här satkärringen liksom. Faktiskt. Så, ja, och sen då, hur vet vi vad det är för substanser vi sprutar? Det börjar ju bli någonting här och där då PRV då, en generaldirektör som börjar uttrycka sig om det här då. Och vad nöjd han är nu. Han måste vara nöjd, precis. Alltså. Han är nog glad att han satt där nu och får ta det här. Och så kommer han in på det här då genom det här med pandemin då och sprutornas innehåll, hur ska vi kunna vara säkra? Så utan enskild vinstmaximering som drivkraft för läkemedelsföretag och sådana här grejer, eller de som håller på att framställa läkemedel, noga räknat så kan vi inte göra någonting utan ett vinstmaximeringssyfte. Utan egen nytta så blir det alltså ingen som kan göra någonting för andra. Egentligen. Så är det. Och då kan man ju säga så här, men då är det ju helt förvånande, vad fan gnäller de för? Det har ju aldrig varit så konkurrensbetingat som det är nu. Exakt. Så håll käften för fan. Det hade varit klädsamt, men han sitter och det är inte, han kan inte vara tyst nu. Ja, det är säger någon, han så här det är någon som säger vi tar lite resonemanget, och det här kommer nu, det har naturligtvis bäring på det här med vad som händer i Ryssland. Du är jävligt artig när du säger vi tar lite av resonemangen. Okej, vi kallar det för resonemang. Ja. För att kunna diskutera frågan om slopade patent, det här patent- och registreringsverket, alltså de som gömde 45 000 patent för IG Farben genom herr von Knirens försorg, som morfar morfar där. Hur som helst då, behöver vi förstå syftet med systemet som fungerar bra, som fungerat bra under mycket lång tid. Fungerar bra för vilka då? Ja, med ett patent får jag ensamrätt som hindrar andra från att tillverka, importera och sälja en produkt som jag har tagit fram. Bara till mig! Samt är jag skyldig att offentliggöra det jag uppfunnit på det. Och på det sättet underlätta fortsätta forskning och utveckling. Men det tror fan jag är skyldig att offentliggöra det. Hur ska jag annars kunna ta licenspengar? Ja. Andra får beskriva forskning på min patentskyddade lösning. Det vill säga bygga vidare på den redan gjorda landvinningen. Alltså, det får man inte göra. Men om den inte är patentskyddad får de inte bygga vidare. Då kan man inte göra det. Det går inte då. Det är en rimlig princip för den som satsar mycket arbete och pengar på att få fram nya produkter som till exempel läkemedel. Ja, pengar där, det är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, din jävla åsna. Mm. Och börja där istället då. Utan patent, en viktig del av immaterialrätten, skulle mycket av den verksamhet som går ut på forskning, utveckling och läkemedel, telekom samt informationsteknologi inte finnas. Är du dum i hela huvudet? Det tror jag faktiskt inte han är. Nej, det tror inte jag. Jag tror han har ont i pungkulorna. Ja, den ekonomiska förutsättningen för att investera enorma belopp i forskning och utveckling skulle inte finnas kvar. Och då undrar jag vännen Borne, så vad fan skulle de investera i för någonting då, Montro? Va? Ja, nej, alltså jag klarar inte ens om vad det är fan, man blir bara... Ja. Det är så jävla hjärndött så man får fan lust att örfila folk till dem som de aldrig slutar spela. Då hade vi inte haft ett vaccin mot covid-19, tvärtom. Ser vi att fler mediciner är på väg ut på marknaden i kampen mot pandemin. Men man behöver också förstå att slopade patent innebär att det plötsligt inte finns någon som fullständigt kan ta ansvar för produkten. Patentet är ju själva beskrivningen av hur man gör. Receptet, möjligheten att ha kontroll på innehållet. Och då, menar man på att de här läkemedelsföretagen nu som sitter på de här jävla patenterna, att de tar fullt ansvar? Hur var det med det här jävla vaccinet? Och hade de inte avtalat bort det? Vänta! Kan vi inte kolla, bara... Vänta, kolla! Kan det vara det som är meningen? Att folk ska fatta det? Jag vet inte. Nej, det tror jag inte. Nej, det tror inte jag. Nej, jag tror. Bortsett från det, att det är så. Men skitsamma då, i alla fall. Ja. Det här. Receptet, möjligheten att hålla kontroll på innehållet. Rätt ingredienser finns där. Och inget annat än rätt ingredienser. Okej. Okay. Det verkar vara lite mischmasch med den saken just nu. Kan det vara också en poäng i det? Och sen har de avtalat bort det här. Mm. Då, vad var det värt då? De avtalade bort hela... Ja, men då kan man säga så här. När de avtalade bort rätten... Ja, sitt ansvarstagande. Att stämma sitt ansvarstagande. Vad gjorde de då?
Då avtalade de bort sina egna patenträttigheter samma andetag. Så är det. Så blir det. Det är vad som händer. Ja, och det är optiken. Mm. Det är vad människor ska förstå. Det är därför den här sketna generaldirektören sitter och orerar. Ja, som en idiot. Som en jävla idiot. Som en riktig jävla idiot. Ja, men precis. Alltså. Det är bara så. Mm. Det är alltså inte patenträtten som blockerar tillgången på vaccin i hela världen. Nej, undanröj istället handelshinder, underlätta råvaruhantering och öka leveranserna av framställda vaccin till de som behöver dem bäst. Det finns redan idag verktyg för att öka produktionstakten globalt genom licenser och andra avtal för underleverantörer. Alltså regler och regleringar skapar friheten. Ja, men exakt så ja. Den reglerade friheten. Lösningen på den pågående pandemin är inte att luckra upp immaterialrätten är faktiskt lösningen på hur vi ska klara av det här alltså. Ja, säger Peter Strömbäck, generaldirektör patent- och registreringsverket. Ja, där har du ju gått frågan. Ja, jag vet inte. Nej, alltså det är så... Det är så jävla... Men vi får tacka han för hans insats i folkbildningen. Ja. Det är så, helt enkelt. Precis. Men det är ju en intellektuell förolämpning att läsa den här skiten. Ja. Att någon skulle kunna ta det på allt. Om man säger så här, att 97-98% av den svenska sporten är beroende av de jävla patenten. Då kan vi säga så. Nu sitter vi lite kvistigt till just nu. Skrynkligt skulle man kunna säga. Och så verkar det vara. Vi har tydligen oerhört många immaterialrättsligt... Vad heter det? Immaterialrättsintensiva företag. Ja, precis. Ja. Det är det. Det är grejer det är det. Fan, och det är ett ord som inte jag hittar på. Ja. Och inte du heller. Så, ja. Nej, faktiskt. Nej, fan, det är det. Det är så bara. Ja. Ryssland hotar alltså att stjäla patent från svenska företag. Och ja, det är väl inte så mycket att be för. Jävla pirater. Och det är inte alls koordinerat och planerat eller någonting där. Nej, det är ju det. Jag menar, man det är bara att säga så här som, vi skriver enkelt så här, jag skriver så här. Att plötsligt i Sverige så är ekonomiskt omodernt att den svenska befolkningens uppvaknande genom förändringar i penningpunktsklimatet, ja, det blir helt skrattretande. Så. Ja, visst. Det är... Vi får väl se. Har man inte fattat för vad vi är inne för nu utan skuldmätaren, det är oaktat så. Mm. Och sen har vi Sundsvalls kommun som bryter de med ryska vänorten såklart. Och allting man gör i Sundsvall med Dumbodil är naturligtvis fantastiskt. Och nu är inte jag säker på att Dumbodil hajar riktigt allting. Min informationskälla i de sammanhangen, hon tenderar att vara tämligen partisk när det gäller Dumbodil, skulle man kunna säga. Jag känner ju faktiskt. Och jag är ju till och med åtsagt att jag inte får kalla den för Dumbodil då. Mm. För så det, jag får bara göra det istället. Ja, precis. Alltså. För jag har inte tillsagt det än i alla fall, men det kanske blir. Ja, det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Faktiskt. Jaha. Ja. När Andra Modi där tycker då att Vladimir Putin är en rätt bra gubbe. Han tycker att Donald Trump är en bra gubbe också. Världens största demokratiska land. Det är faktiskt Indien då. Trots att Olof Palmes familj har infört kommunismen där. Mm. Och trots att Bofors har liksom haft business med dem. Och trots att det är det land där flest anställda. Men lik förbannat så springer han runt och kramar både Putin och Trump. Alltså. Det är för jävligt. Det är jävla indier. Mm. Ja, vet inte. Man tycker de borde ha lärt sig efter flera århundraden av kolonisering, men nej. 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 Ja. Nej, det är som det är liksom. Det är verkligen som det är. Alltså. Ja. Det går inte att komma ifrån. Det gör inte det. Ja, jag vet inte. Nej, vi börjar la. Komma någonstans i det här. Ja, faktiskt. Sådär. Vi kan inte säga att Madeleine Albright är död igen. Det har vi sagt. Det kan vi göra i och för sig. Men... Ja. Och i och för sig. Nej, det är ju sådär smått mest. Ja. Alltså, sådär, så. Vi får väl säga som så då. Kära vänner. Mm. Att den här veckan är till ända i myssammanhang också. För imorgon är det föreläsning på Cirkus på Djurgården. Och ni är hjärtligt välkomna. Och sen får du göra mys ensam en liten stund kanske. Ja. Ja, det får jag göra nästa vecka. Sådär. Men vi får la se, vi har lite... Ja, vi har ni som är intresserade av att arrangera föreläsningar i de här sammanhangen. Och vi höjer väl ribban lite då nästa gång. Nu har vi så att säga hålla oss i kanten här 150. Så nu tror jag vi ökar en 50 till. Ja, det kan vi ju göra. För det har varit fullt överallt och det har funnits människor som det har funnits fler. Sådär alltså. Ja. Vi får ta det här ett steg vidare. Och den som är intresserad av att arrangera...
en föreläsning, gå in på defria.se så finns det en arrangörsintresseanmälan där. Så skriver man i där och skickar iväg det mejlet. Och vi byter alltså storyline då, det blir en ny som vi kör. Vi kör inte samma saga varje gång. Ja, det blir ju samma figurer och samma, men nya bildspel, nya vinklar. Ja, nya vinklar och sådär. Ett annat mönster. Ja, lite olika elefantdelar. Precis, vi tar det i delar som så vackert säger. Ja, och ni ska ha det största av tack för det ni gör naturligtvis. Ni ska ha tack för gåvor på Swish och Patreon. Och ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Jättetack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och ett jättetack till alla som har kommit på den här turnén så kallar av alla arrangörer och så liksom. Alltså det är fantastiskt. Ett otroligt jobb har ni gjort. Faktiskt. Tack. Ja. Fredagsapplåd. Ja, kära vänner. Med det så önskar vi er en trevlig helg och väl mött på Djurgården i Stockholm imorgon.